Så jag skulle vilja att vi blir mer medvetna om ordets roll i vardagen. Och det är någonting som jag kämpar för nästan på ett så aktivistiskt sätt, har jag insett. Och det är just eftersom mode ju oftast har sett som ett enbart kommersiellt fenomen, det har sett som banalt, det har sett som ett kvinnodominerat område och därmed ointressant. Vi ser att kulturdepartementet inte vill ge några pengar till mode, vi ser att det är svårt att komma in i de tunga dagstidningarna när det gäller mer kritiska modetexter. Och det är någonting som jag skulle vilja förändra, för jag skulle vilja att vi lyfter upp mode och ser det för den kraft och den potential som det faktiskt är. Mode är inte ett unikt fenomen, utan mode fungerar på, som en rad andra uttryck också. Att vi någonstans skapar oss en flock, så att säga. Vi skapar oss ett socialt sammanhang. Vi är utomlands när någon talar svenska. Åh, gud vad skönt. Ah, hallå, liksom. Vi kanske är på fest och någon har samma kläder som jag själv på. Och, jag gillar också den designen, det är intressant. Så att vi skapar ju grupptillhörighet. Och det är därför som just mode har haft den funktionen. Och det är också där som jag menar att målet kan inte vara att ha ett gränslöst samhälle. Däremot så måste vi bli medvetna om hur det går till just när vi länkar an till andra. Och vilka vi i så fall riskerar att exkludera ur gemenskapen. Eftersom vi inte bara inkluderar, utan alltid när vi inkluderar någon så exkluderar vi någon annan. Och det är den processen som jag menar att vi måste bli mer medvetna om. Filler. Jag arbetar också på Beckmans, jag är på Borås textilhögskola, jag har precis varit 2 år i Paris på moderskola där. Jag har varit på moderskolor i London, Manchester, Florens, Milano. Och det som jag märker när jag just träffar modestudenter, både teoretiska och praktiska, är att ett samtal utan hållbarhetsaspekt är ett ogiltigt eller ett irrelevant samtal om mode. För att för dem så är det en så naturlig starting point. För dem är hållbarhetsfrågan integrerad med frågan om vilken typ av kreatörer som de vill bli i framtiden. Det är en jättebra fråga. För att liksom att producenterna har kommit olika långt och också olika ovilliga att kommunicera det. Exempelvis ett märke som Saint Laurent jobbar rätt så mycket med hållbarhet, men de vill inte kommunicera det. För då stör de ju bilden av lyx som ska vara detached från världen. Och på samma sätt så ser också konsumenterna olika ut. Det finns vissa konsumenter som just är väldigt ekologiskt medvetna, som tänker just på carbon footprint och som tänker på vilka typer av material som de kan köpa. Sen så har vi andra typer av konsumenter som fortfarande just har en slentrianmässig konsumtion. Men om man tar ett större grepp och man ser just hur det utvecklas, så anledningen till att modebranschen befinner sig i sån kris idag, att det finns, att tala om just det här paradigmskiftet, det beror på en ekonomisk realitet där färre och färre köper kläder. Så att vi ser ju att de här diskussionerna börjar påverka köpbeteenden också. Annars har ditt modebranschen befunnit sig i en kris. It's a business. Utan kunder så finns det ingen business, och det är därför som vi nu talar så mycket om framtidens mode. Genomgående, just eftersom mode i form av kläder är det mest intima vi äger. Vi bär det med oss, det plockar upp vår doft och det slits i takt med hur vi rör oss. När människor ser oss så reagerar de först på vad vi har på oss och sen på vad vi säger. Så på så vis så socialiserar mode oss. Traditionellt sett så har mode fungerat som en del av en social aspiration. Att vi kan klä oss i dyrbara logotyper, märkesväskor och liten, för att så vi signalerar status. Vi har också den här idén om att man köper saker, den här idén om konsumtion, att du blir människa genom din konsumtion. Att du snarare har varit konsument än medborgare. Jag var inne på henne som har ett tag sedan, så på väggen så stod det så här, vi får in nya varor varje dag. Så kom in du också varje dag. Då tänkte jag, nej, det där är ett budskap för 1900-talet. Alltså, vi definierar oss inte genom vår konsumtion. Eller alltså, vi gör det fortfarande, men i allt mindre och mindre utsträckning. Just att definiera sig själv genom en affärsvara eller genom någonting man köper. Där håller
konsumtion på att spela ut sin roll i identitetsskapandet. Och det ställer också jättestora utmaningar för modet. Om modet fortfarande vill vara relevant, då måste ju modet också förändras. Det kan inte längre handla just om att vem som har flest par skor hemma. Alltså, så att det är ju en jätteutmaning. Vad är det som du köper om du inte längre köper ny vara? Och det är ju Philippa Kås experiment med att man lånar garderoben och någon typ av share economy. Spännande. Jag tror fortfarande inte att vi hittat den bästa lösningen för hur vi översätter share economy till mode. Vi befinner oss fortfarande i startskottet liksom. Men det är ju någonting som kommer att också påverka modebranschen. Jag är väl fortfarande intresserad av att se om man kan använda mode för att någonstans ge individer större frihet att klä sig som de själva vill. Ur ett genusperspektiv exempelvis. Så att människor känner sig fria att utforska sin egen personlighet utan att behöva förhålla sig till samhällets mer snäva normer. Så där ser jag att det finns mycket att göra, särskilt för män. Som ju traditionellt sett har haft en väldigt snäv möjlighet att uttrycka sig via kläder. Och därmed också gått miste om den glädjen och alla de varierade uttrycksmöjligheter som finns i mode. Så där hoppas jag väldigt mycket på en utveckling. Genom att vara medveten konsument och göra medvetna val och hela tiden komma ihåg just att mode har den här kommunikativa potentialen. Så att vi hela tiden är noga med vilka gränser vi skapar och vilka gränser vi underminerar. Det är så att jag är inte någon digital person, så även om jag förstår att framtiden säger digital så har jag svårt att säga något exakt där. Men jag skulle ju hemskt gärna vilja att den här cirkulära ekonomin inom mode utvecklas. Att vi lär oss exempelvis att återvinna textilier på ett bättre sätt. Och att vi lär oss ta tillvara på de resurser som går åt för modeproduktion. Alltså den faktiska, när det gäller textilier och material.